pingströrelsen är Satans senaste spya. Så sa George Campbell Morgan, en väldigt inflytelserik evangelikal teolog som var baserad i Westminster Chapel i London, en av de största och främsta evangelikalförsamlingarna i Storbritannien. Och det här sa han samtidigt som det var mängder som blev frälsta och helade och helgade och fyllda av heligande inom pingströrelsen. Så hur kunde han säga något sånt idiotiskt? Och hur kom det sig att många evangelikala kristna på fullas allvar överhuvudtaget menade att pingstväckelsen var demonisk? Hur kom det sig att pingstvännerna fann sig utstötta från det omgivande samhället på en gång? Och deras teologi förlöjligades till och med den sekulära pressen. Samtidigt som rörelsen växte och fick många anhängare, inte minst många som inte hade varit kristna förut utan kom till tro genom dem. Jag har läst mycket om Azusa Street och vi har gått igenom väckelsehistorien därifrån, pingströrelsens början på våra bönemöten. Och de berättade om hur hundratals kunde döpa sig och fantastiska mirakler skedde. Andrew Johnson som tog pingströrelsen till Sverige, han berättade hur han talade armeniska när han talade i tunga. På riktigt liksom. Så armenier som var där förstod vad han sa. Och det var många andra som hade liknande upplevelser. Så Gud var ju uppenbarligen på gång. Och det var ju uppenbarligen apostelgärningar som skedde igen. Men det blev så våldsamt motstånd mot det. När apostelgärningarna 13 handlar om evangelisation och motståndet mot evangelisation. Det är ett kapitel som är en vändpunkt för hela apostelgärningarna. Därför här börjar Paulus missionsresa som sen kommer vara i fokus ända till sista kapitlet i apostelgärningarna. Paulus hade visserligen predikat evangeliet innan, men det är först nu som han blir utsänd som resande missionär. Och vad är det då som sätter igång de här missionärsresorna som sen kommer att förvandla världshistorien? Jo, det var den helige andes profetiska tilltal. Och det får mig att tänka, vad vore Paulus utan det profetiska? Han blev ju också frälst enbart på grund av att Gud grep in och talade direkt till honom. Och nu ser vi att han får sin fantastiska apostoliska missionärskallelse genom ett profetiskt tilltal. Så det är inte direkt konstigt att han sen skriver till Korintierna, första Korintierbrevet 14, att vi framför allt ska sträva efter profetians gåva. Den helige ande säger att både Paulus och Barnabas ska åka ut. Liksom Jesus sände ut lärjungarna 2 och 2, så gör även anden det. Och även om Barnabas håller sig i bakgrunden sen, så eftersom han har varit kristen mycket längre, så är han ett väldigt bra stöd för Paulus. Så de åker iväg. Och första anhalten är Cypern, där de träffar en väldigt märklig person som heter Bar-Jesus. Bar-Jesus betyder son till Jesus, men det kan man inte säga att han var. För han var väldigt fientlig gentemot Jesus. När Paulus och Barnabas går till ståthållaren, som heter Sergius Paulus, så står Bar-Jesus där. Och han går emot det Paulus predikar. Han gör allt för att Sergius Paulus inte ska bli frälst. Och hur reagerar då Paulus på detta? Han säger inte, ja, nu tänker vi lite olika, men ingen har ju ensam rätt på sanningen, så vi kanske kan ha en ömsesidig dialog om detta. Eller han bemöter inte ens Bar-Jesus argument sakligt och liksom förklarar, men du har fel och fel på den här punkten. Utan det han säger, det är, du är djävulens son. Du vänder dig alltid mot det som är rätt. Och därför kommer du bli blind en tid. Och det står att Paulus var uppfylld av helig ande när han sa det. Och det tror jag är ganska bra. För att inget av de där påståenden är särskilt lätt att göra om man inte är beroende av den helige ande. Så återigen ser vi att Paulus behöver det profetiska. Och det är pinsamt om man säger, du är djävulens son, därför kommer du bli blind. Och så blir den är inte blind.
Men bara Jesus blir det. Och då inser ju Sergius Paulus att oj, bara Jesus var djävulens son. Och Paulus har rätt. Så han blir kristen. Det är typisk kraftevangelisation. När evangeliet bekräftas av tecken och under. Sen eftersom blindheten bara var för en tid så fick han ju tillbaka synen sen och förhoppningsvis lite att tänka på. Men det är den auktoritet som Paulus har i Jesus. Nå. Min poäng med den här predikan det är följande. Det är väldigt lätt att tänka att det motstånd som mot evangeliet som bara Jesus står för är en obehaglig olycka, medan frukten av effektiv evangelisation är att sådant motstånd oskadliggörs och att många kommer i tro istället. Jag hävdar dock att motståndet mot evangeliet är en nödvändig konsekvens av att predikandet av evangeliet är effektivt. Så framgångsrik evangelisation mäts inte bara i hur många omvändelser som sker, utan också i hur mycket förföljelse och opposition som uppstår. Det innebär naturligtvis inte att motstånd mot evangeliet är något positivt. För det är det verkligen inte. Men min poäng är att det är ett resultat av effektiv evangelisation på samma nivå som omvändelse. Och fortsättningen av Apostlagärningarna 13 är ett ganska tydligt exempel på detta, tycker jag. Då åker Paulus och Barnabas och sen Johannes Markus, som är den tredje gänget, till Antiochia i Pisidien, som inte ska förväxlas med Antiochia i Syrien, där de var i början av kapitlet. Och där går de in i en synagoga. Och Paulus håller det första tal som finns nedskrivet av honom. Och det här var ju innan han skrev något av sina brev. Så det är första inblicken i vad Paulus predikar. Och det här tycker jag är en coolare och intressantare aspekt av verserna 16-41 än att de befinner sig i Antiochia i Pisidien, som både Bibel 2000 och Folkbibeln har som rubrik. För det här är väldigt viktigt, tror jag, att studera på djupet. Vad är det Paulus säger i början av sin missionstjänst? Men jag tänkte inte gå in på djupet, för det är redan gjort i en predikan som jag höll i januari. Om ni inte var här så finns den på YouTube. Den finns att berätta om evigt liv, tror jag. Och min poäng där var att när lärjungarna predikar evangeliet i apostelgärningarna så presenterar de den kristna trons grunder, samtidigt som de också anknyter evangeliet till vad åhörarna redan tror på, och de berättar Jesus historier om Guds mirakel. Apostelgärningarna 13 är ett exempel på detta. Om vi går igenom lite kort vad Paulus säger, så först drar han igenom väldigt stora delar av den gamla testamentliga historien på väldigt kort tid. 20 sekunders version liksom. Och betoningen ligger på Guds gärningar gentemot Israel, framförallt hur han styr deras politik. Genomgången utmynnar sen i kung David, och Paulus förklarar att av hans efterkommande har Gud fört fram Jesus som frälsare för Israel. Och sen beskriver då Paulus hur Jesus bekänns av profeten Johannes, men hur han sedan förnekades och avrättades av Jerusalems invånare och ledare. Men därefter uppväcks han ju av de döda, av Gud. Och det är ju det betoningen ligger på. Jesus visar sig sen för sina lärjungar som uppståndna. Så Paulus predikar helt enkelt kärnan i evangeliet. Och sen avslutar han genom att tala om gammaltestamentliga profetier som blir uppfyllda. Till exempel om att Jesus är Guds son, att han skulle uppstå från döda, samt att alla inte kommer tro på det här verket när Gud gör det. Och det här gör han antagligen för att än en gång knyta ihop evangeliet med den judiska tron, som man redan tror på i en synagoga, och för att visa på hur detta på ett mirakulöst sätt har föresagts av profeterna. Och jag skulle säga att huvudbudskapet i det Paulus säger kan sammanfattas i det han säger i verserna 38 och 39. Därför ska ni veta, mina bröder, att det är genom honom som syndernas förlåtelse predikas för er, och att var och en som tror
förklaras rättfärdig i honom och fri från allt som ni inte kunde frias från genom Mose lag. Så här känner vi igen Paulus breven. Lagen kan inte ge rättfärdiggörelse, det kan inte ge befrielse från synden enbart genom att uppfylla laggärningen, utan vi kan endast bli rättfärdiga genom den förlåtelse som vi får genom tron på Jesus Kristus. Nå, vad blir då resultatet av den här frimodiga och radikala predikan? Jo, många blir intresserade och fortsätter diskutera och ber att Paulus ska komma tillbaka nästa sabbat. Paulus och Barnabas, så det gör de. Och då är nästan hela staden där. Det är ganska anmärkningsvärd åhörar tillväxt. Från synagogan till nästan hela stan på en vecka. Och det här innebär att ganska många av de som kommer är ju inte judar. Vilket gör att arrangörerna för mötet, judarna från synagogan, de blir sura. De blir avundsjuka, står det. Så trots att de hade ursprungligen väldigt positiv reaktion på evangeliet, så börjar de göra en bar Jesus och predikar emot Paulus och säger emot honom. Går emot det han säger. Och då säger Paulus att han på grund av deras avståndstagande från det eviga livet nu vänder sig till hedningen, till icke-juden. Så citerar han Bibeln som ger stöd för det. Judarna skulle höra evangeliet först, men de tackar nej till det. Många av hedningarna tackar dock ja. Det står att så många som hade förutbestämts till evigt liv kom till tro. I vers 48. Vissa har tolkat det som att Gud slumpar vilka som blir frälsta och inte som ett lotteri. Men man får inte glömma bort det som står i vers 46 innan. Att judarna tackar nej till det eviga livet. Det är då Paulus vänder sig till hedningarna. Så den fria viljan finns där också. Men det som följer helt enkelt är att det kommer både följeslager och förföljelse. Och både väckelsen och motståndet intensifieras med tiden. Så en församling planteras. Det står att ordet sprider sig mer och mer. Men Paulus och Barnabas blir så förföljda av det ledande toppskiktet bland den judiska församlingen att de tvingas lämna Antiochia. Men det är ingen fara på taket. De borstar av dammet på sandalerna. Och så går de vidare till Ikonium. Där det står sen i första versen i kapitel 14. Att de upplever samma sak. Återigen både väckelse och förföljelse. Både omvändelse och motstånd. Nå, är detta exempel på framgång versus motgång? Är det bara omvändelserna som är evangelisationens frukt, medan motståndet mot evangeliet är ett hinder som kan och bör bekämpas med ännu mer effektiv evangelisation? Nej, i så fall var Paulus evangelisation inte så effektiv, eftersom ju mer han predikar evangeliet, desto större blir motståndet. Om man kollar på Jesus själv, så det motstånd han mötte, det växte och växte allt efter han predikade mer och mer. Så därför hävdar jag att evangelisationens motstånd är dess frukt. Resultatet av effektiv evangelisation är inte bara att många kommer till tro, utan också att många blir fientliga åt tro. Om en predikant för massvis med människor till tro, men inte en enda vänder sig kraftfullt emot budskapet, vad i hela världen är det då den predikanten predikar? Och vad i hela världen är det folk kommer till tro på? Det kan ju inte vara Kristus. Petrus skriver så här i sitt första brev, andra kapitlet. För er som tror är Kristus dyrbar. Men för de som inte tror har den sten som byggnadsarbetarna kastar bort blivit en hörnsten. En stötesten han klippat i fall. De stöter emot den därför att de inte lyder ordet. Så var också bestämt. Och vi kan även slå upp andra Korinthierbrevet 2, i små biblar.
Andra Korinthierbrevet 2, verserna 14 och framåt. Och där citerar Paul, nej, fast det är Joel, lite grann, förra veckan. Ja, kapitel 2, vers 14. Vi tackar Gud som alltid för oss fram i Kristi segertåg och genom oss överallt sprider sin kunskapsväldoft. För vi är en Kristi rökelse inför Gud bland de som blir frälsta och bland de som blir förtappade. För de senare en doft av död till död, för de förra en doft av liv till liv. Nå, varken Paulus eller Gud vill förstås sprida död till de förtappade. Själva poängen med att predika evangeliet är att predika evigt liv genom Jesus. Men konsekvensen av att vissa människor inte vill ha evigt liv i Guds omedelbara närvaro blir att evangelisationen ökar deras motstånd mot detta budskap. Vår uppgift är förstås att bara fortsätta pressa på och predika evangeliet och förvänta oss att bara för att man visar motstånd nu så innebär det inte att det är motstånd sen. Paulus själv är ett exempel på någon som var väldigt fientlig mot evangeliet, men så sen blev frälst. Så vår uppgift är bara att fortsätta be att Guds rike ska komma och fortsätta arbeta för att människor ska bli frälsta. För motstånd och förföljelse och aggressivitet, det är aldrig något positivt. Det är alltid hemskt och smärtsamt. Och det är förstås inte något självändamål, och det är inte det jag vill ha sagt heller. Men det är oundvikligt så länge vi predikar ett andefyllt evangelium och håller fokus på Gud, att motstånd uppstår och blir stark. Paulus skrev i Andra Timoteusbrevet 3, så kommer också alla som vill leva gudfruktigt i Kristus Jesus att förföljas. Så förföljelse är en konsekvens av Guds ord. Effektiv evangelisation leder således inte till lite motstånd utan till mycket motstånd. Westminster Chapel, George Campbell Morgans kyrka, han som sa att pingströrelsen var Satans spia, det är idag en profetisk och karismatisk församling. Jag minns när jag var på konferens med Randy Clark i augusti. Och då berättade han om hur han hade varit där. Guds ande hade fallit på ett fantastiskt mäktigt sätt. Så där har motståndet upphört i den församlingen. De har anammat den heliga ande. Men det innebär inte att motståndet i sig har upphört. Det har bara förflyttat sig. Och Randy Clark själv är en person som är oerhört utsatt för attacker och förtal och anklagelser om att han är driven av demoner. Att han är en spia. Och detta trots att han bär väldigt god frukt. Och han för väldigt många till tro. Men det här är helt enkelt vad effektiv evangelisation leder till. Både att många kommer till tro och både att många blir fientliga mot tro. Så, nu tar vi och ber. Notera inte för motstånd. Ska inte be för förföljelse. Vi ska be att vi ska ge världen Guds fantastiska evangelium. Oavsett vad den kostar. Att vi får se Guds rike bryta igenom. Och att han stärker oss för det motstånd som kommer oundvikligen därefter. Amen.